Sjöfartsmuseet är stängt sedan i september. Anledningen är den massiva renoveringen. Den förväntas pågå i 3 års tid till 2021 och nu står det alltså klart att renoveringen förväntas bli betydligt dyrare än de ursprungliga beräkningarna. Den största delen av kostnadsökningen är kopplad till att man funnit mer berg under museet än först var känt, då berget ligger under och alldeles intill museibyggnaden, där museets akvariedel ska ligga, kommer det inte att gå att spränga. Istället ska man med vajra såga bort berget, enligt Lars Björklund. Kostsam renovering och det blir kostsamt, det är väldigt mycket pengar. Förutom berget som är huvudanledningen till fördyringen har vi fått kostsammare installationer, säger Lars Björklund. Vi har inga sådana uppgifter. Det kommer bli ett fantastiskt museum, Björklund tillägger. Det blir tyvärr mycket dyrare, väldigt tråkigt, men tyvärr sådant som händer, säger han. Carina Sjöholm är museichef för Sjöfartsmuseet. Vi har svårt att bedöma detta, men vi vill såklart att bygget ska bli så bra som möjligt. Det här är någonting vi gör för att kunna fortsätta driva vår verksamhet. Vi bygger om för att vi ska få ett funktionellt museum för våra besökare, personal och för våra djur i akvariet. Det är nödvändigt för oss att göra insatser utifrån tillgänglighet, säkerhet, utrymning och så vidare, säger hon. Vi har sett fram emot det här. Så det är klart att vi är lite bekymrade att kostnaden nu landar på en helt annan summa. Oklart om förseningen, det är för tidigt att säga om öppningen kommer påverkas, enligt Sjöholm, det vet vi inte än. Om det skulle vara så att vi får ett positivt svar från politiken under det första kvartalet nästa år, så ska tidsplanen inte påverkas. Fram tills dess att vi har ett beslut jobbar vi vidare med planerna som vi redan påbörjat. Vi är redo att fortsätta den dagen vi får ett beslut. Skulle det bli någonting annat får vi göra ett omtag på det, säger Carina Sjöholm. TIGAV är ett helägt kommunalt bolag finansierat av de hyresgäster som hyr av bolaget. GT har förgäves sökt Britta Söderqvist, sektorschef för museer inom kulturförvaltningen i Göteborg. Kommunikationschefen för förvaltningen meddelar att Söderqvist inte går att nå under tisdagen.